Om du vill skriva på en bild så är det enkelt att göra det med förhandsvisningen. Öppna bilden så den öppnas i förhandsvisning. Sen går du till verktyg i menyn och väljer anteckna. Här finns möjlighet att lägga till pilar, ovaler, rektanglar men också text. Klicka och skriv. Den texten går sedan att flytta på och ändra på. Om du vill ändra på texten så markera den och gå ner här nere och välj till exempel ett annat teckensnitt eller en annan storlek. Du kan också välja färg. När du är klar går du upp på arkiv och väljer spara. Så är det klart.